Hej, jag heter Eva. Under er utbildning ska ni flera gånger använda läroplaner. Idag finns många av dessa i fulltext på webben, men inte de som gällde före 1994. När du behöver ta reda på vilka styrdokument som har funnits före 1994, måste du leta fram dem. När vi talar om läroplaner är det bra att vara medveten om att olika benämningar har använts under åren. Man har talat om normalplan, lärokurs, timplaner och annat. För att hitta olika gamla läroplaner tar vi hjälp av en bibliografi. En bibliografi är en sammanställning över litteratur inom ett visst område. Eva Lindmark, bibliotekarie vid Stockholms universitetsbibliotek, har gjort två läroplansbibliografier som finns tillgängliga på webben. Bibliografierna heter Läroplaner och andra styrdokument före 1970 och Läroplaner efter 1970. Du hittar dem enkelt i Diva eller Libris. Nu har vi sökt fram läroplaner och andra styrdokument före 1970 i Diva. Här finns en länk till fulltexten. En bit in i dokumentet finns en innehållsförteckning. Vi går vidare och tittar på vad som finns under grundskolan. Här ser du exempel på några av grundskolans styrdokument. Vi har endast ett fåtal av dokumenten i biblioteket. När du i bibliografin har hittat det som intresserar dig, går du till Gupea för att se om det finns tillgängligt digitalt. Gupea är Göteborgs universitets elektroniska arkiv. Du kan söka direkt i Gupea eller klicka dig fram till samlingen Skolverkets läroplaner. Där kan du sortera dokumenten i tidsordning och också söka enbart bland läroplaner. Om du ändå inte hittar vad du söker får du gå till Libris och se om det går att beställa som fjärrlån. De läroplaner som är aktuella idag hittar du på Skolverkets webbplats. Där finns också gamla läroplaner från och med 1994 att söka fram digitalt. Lycka till med ditt letande. Behöver du hjälp är du välkommen till oss i informationsdisken.